Stort grattis, ni har fått hedersmedalj, årets rekryterare. Hur känns det? Det känns väldigt bra, väldigt kul. Varför tror du att ni vann? Ja, det var lite våran blandning här mellan tåg och flyg. Vi har ju rekryterat väldigt mycket flygare och det tyckte de var väldigt intressant. Och det har varit väldigt intressant för oss hela 2013. Så att vi kan blanda den typen av konsulter egentligen. Att vi går in, kan nu så är vi inne och jobbar på både flyg- och tågsidan. Så det har varit ett väldigt spännande år. Hur ska ni fira ikväll? Det är så att vi är allihopa uppe i Sälen nu. Så det är bara vi som är kvar som ska åka upp. Så att de sitter och väntar på oss där uppe. Så ni sticker? Mm. Ja, kör försiktigt då. Ja, tack. Tack så mycket. Tack snälla. Nu har vi Skultuna mässingsbruk.